Man ska inte ha blinda i paneldebatten. Det var snyggt ljudarbete förresten. Jag kan inte jobba för frågan här. Vi ska komma tillbaka till det sen. Lars-Erik, du ska svara. Men jag är bara också väldigt nyfiken. Hur man upplever en sån här film som blind. Hur är det att lyssna på en sån här film? Hur är det att, för du såg ju för 25 år sedan. Jo, visst gjorde jag det. Och jag minns ju verkligen den där känslan av att jag skulle upp och göra ett radioprogram en tidig lördag morgon och sover hemma hos tekniker och han kommer och sparkar i min säng och säger: Tepsson, vad fan, det är någon jävel som har skjutit Palme, det blir inget program idag. Och jag tänkte, det var väl inte speciellt kul ändå. Och så inser jag att alla sitter bänkade framför tvn. Och nej, men det var en speciell känsla, men det var också ett jävla år. Det var Tjernobyl, det var Palme, min pappa dog och jag skilde mig första gången. Det var ett tungt år. Men Lars-Erik då, kan han svara på den här frågan? Alltså, du får ursäkta Sven, hur det känns för dig att, för jag är verkligen nyfiken, hur känns det att komma tillbaka till en roll? Ja, jag har en egen mick, tack snälla. Det var en lång process innan jag gick med på att gå in i den här kostymen igen. Det tog väl 4 år tror jag innan vi satte igång så att säga, innan vi blev överens på speaking terms så att säga. Därför jag var ju ganska nöjd med att jag har stått i varenda gatum i Stockholm här och med dragen och våld. Jag tycker jag har gjort det här, men jag var nog ganska trött på det hela faktiskt. Om jag ska vara riktigt ärlig så var jag det. Jag är inte på figuren och inte på Olof Svedelid och hans, han hade ju ett väldigt, faktiskt ett socialt patos som jag lärde ju känna honom ganska väl, va? Och jag tyckte mycket om att jobba med den här figuren. Men att göra detta nu, det var som sagt med en väldigt stor tvekan, och vi hade ju inget manus heller, det måste jag poängtera, det var alltså inget manus. Jag måste inte säga det, Lars, du har sagt det hela. Vi började med en produktion som skulle heta Hassel i Kongo, vilket hade varit ganska kul eftersom Tintin hade gjort en förlaga där som vi tänkte följa, antar jag. Men i alla fall, det blev inte Kongo för det var lite väl bråkigt där nere just då, inbördeskriget fortfarande pågår. Men du fick ju faktiskt lite manus. Alltså, det fanns ju väldigt någon lite, men det är inte mer i den här filmen vad jag såg i alla fall. Men vi behöver inte ta upp den diskussionen, det kanske inte är så intressant. Men det här är ju det produkten som vi kan prata om i så fall. Om jag ska beskriva hur det var för mig, jag trodde det var det handlade om, hur jag upplevde det. Så fanns det inget manus att ta ställning till. Men det innebär ju inte att jag förringar Måns kunskap eller hans konstnärskap eller någonting annat. Utan det var faktiskt en obekväm känsla. Det var det. Ja, framförallt som trovärdig, förlåt. Trovärdigheten är ju ett av verktygen, åtminstone för en skådespelare, att man vill vara så trovärdig som möjligt som polis. Därför så hade jag alltid hela tiden poliser som jag kunde ringa. Jag hade visitkort som jag hade rätt att ringa i stort sett dygnet runt för att göra handla rätt och allt sånt där. Så att det var väldigt ambitiöst att göra Hasse-filmer på den tiden. Men apropå trovärdigheten, så när vi började prova kläder i början, det kan jag nämna som en liten kuriosa detalj så där, så ville Måns till varje pris att den här pensionerade polisen som Hasse har blivit och som jag hade accepterat, plötsligt skulle han ha precis samma jävla jacka. Men herregud, vem har jackor på 30 bast? Liksom att kliva in och säga att min trovärdighet fick stryka på foten ganska tidigt. Och det, när man då förlorar ett av sina arbetsredskap så måste jag bli lite förvirrad. Ganska mycket förvirrad. Men det har varit kul. Det var väldigt kul att jobba med Måns. Spännande faktiskt. Men en oerhörd utmaning. Jag måste bara säga att jag var med lite grann här i början filmen också och spelade mig själv. Och min bild av regissörer, det är en sån här kokainpåverkad galning med baseballkeps som pekar med hela handen och berättar precis vad man ska göra. Och Måns, han kändes mer som en psykiater. Så här, hur känns det nu? Jag känner så här och så. Jag försöker ju bara vara snäll mot det. Men sen. Ja, jag tänkte nu bara om vi kunde se framåt i det här eländet. Och där
sitter vi väldigt mycket fast eftersom det svenska rättssamhället är totalt ointresserat av att gå in och göra någonting av typ det som Måns har gjort här. Och denna overksamhet alltså är ju otrolig, och det är den jag menar, den får inte fortsätta. Vi måste få ett intresse hos medier, vi måste få ett intresse hos den allmänhet som finns här och som idag har visat ett väldigt stort intresse för Måns film. Vi får inte släppa detta, det är mitt budskap. Då får jag bara ställa två frågor. Alltså, Lars-Erik, jag försöker inte provocera dig. Jag tycker att Lars-Erik visar ett fruktansvärt stort mod att överhuvudtaget tacka ja. Jag kommer hit, men att ställa upp och faktiskt göra det här på det här sättet du har gjort. Och trots den osäkerheten och trots den rädslan inför bristen på repliker och manus. Kaos är granne med Gud, jag älskar kaos. Jag tycker det är underbart att jobba utan några förutsättningar överhuvudtaget. Jag tycker om intresserad. Men jag tror inte det är många som jag är inte säker på att någon annan gammal polishjälte hade vågat hoppa tillbaks in i sin roll på det här sättet som du har gjort. Men sen vill jag också fråga, jag vill bara passa på när Sven är här. Alltså, för mig var det halva ingången till att slänga tillbaks Hassel i Palmemordet. Just det faktum att det är den här overkliga, surrealistiska soppan som det har blivit idag. Det är förvisso ett litet ögonblick i vår nutidshistoria, men idag så har det på något sätt blivit overkligt. För mig i alla fall. Jag vet inte hur du upplever Sven som liksom ändå ägnar och har ägnat så otroligt mycket tid åt det. På ett sätt overkligt och på ett sätt naturligtvis hisnande verkligt. Så att det gör ont i själen. När Palme sköts så hade jag annat att syssla med. Jag gick i pension då, kan man säga. Men det blev inte mycket till pension, utan jag arbetade med Tjernobyl som du nämnde och skrev ett par böcker om Tjernobyl. Sen fick jag på hösten kontakt med en annan som skulle senare kallas för Palmes privatspanare, som sa att det är något skit med det här med Palme. Hela historien är fel. Det var inte känt då ännu hösten 1986. Det fanns små rykten men inte mer. Och då blev jag tagen och då stannade jag i den här historien. Och det kan man ju fråga sig efteråt, långt fram på ålderns höst, om det var särskilt listigt eller ej. Men man kan inte göra om sig själv och man kan inte göra om historien. Det har varit ett underbart liv trots allt. Men Sven, jag hoppas att du inte tar illa upp, men du är ändå någon slags konspirationsteoretikernas kejsare och överstepräst. Finns det någonting just i konspirationer som gör dig uppåt? Alltså att det ligger hundar begravda? Jag tycker inte om ordet konspiration. Därför att om man använder ordet konspiration idag så utgår man ifrån att det är ett falskt påhitt. Att det är en rättshaverist som är på gång. Konspirationer finns och jag är något så enkelt som en vanlig rutinerad professionell journalist. Och det, när vi jobbar ute på fältet så kan inte det vara fel, utan det är vad som måste göras. Och i det här fallet arbetar polis och åklagare överhuvudtaget inte med denna materia, utan vi är några stycken stackare som får jobba med det, så får vi se vad som händer. Men är det så, gör de ingenting för att jävlas? Finns det någonting dolt i det? Ja, stilla små trakasserier som att skicka brev som rek med mottagningsbevis när det hade gått lika bra att lyfta på en telefon nu och så vidare. Nej, jag kan inte säga att jag direkt känner mig förföljd på något sätt, men jag är ju inte älskad. Nej, men det är väl kul att vara hatad också? Ibland, ja. Jag måste fråga Måns en sak. Alltså, jag minns när vi filmade, även om jag är intresserad av, så är jag ju ganska intresserad av teknik och så visade det sig att du filmar på gammal VHS, sådana där kassetter som folk vandrade tv-program förut och nu ligger på vinden och skräpar.
det använder du som original, som master, alltså som originalband som du blåste upp på något sätt. Och varför detta? Sitt i båten. Men alltså, Sven kanske kan vidimera det, men om jag minns det rätt, så just den här Lars Jeppsson som stod nere mot Luntmakargatan, i de polisförhör jag läst så beskriver han, är ju den som ändå kom närmast mördaren i flyttvägen. Han sprang ju i princip förbi Lars Jeppsson. Han beskrev ju allting som att det var som att titta på ett VHS-band. Det var som att titta på en videofilm. Det är liksom ordagrant hur han åter igen, alltså om och om igen kommer tillbaka till det förhören. Den här bibliotekarien eller var från Sollentuna. Eller hur? Jo, det stämmer. Men jag säger rent ut att jag tror inte på Lars Jeppsson. Det stämmer för bra. Jag tror mycket av det han hittar på är just påhitt. Jag tror inte till exempel att Lasse Epson har kunnat springa upp för trapporna i den ganska, jag säger, normala kondition som han befann sig. Nej, jag tror mycket är ett påhitt. Och det beror på att jag aldrig från 1986 har vågat eller kunnat lita på vad vår svenska polis och inte minst vad våra svenska åklagare har sagt till mig. Det är en osanning, en lång, lång osanning som jag har fått lyssna till. Så illa är det, mina vänner. Men var det alltså därför, Måns, som den här Jeppsson upplevde det hela som en slags flimrande VHS? Var det därför du valde att göra den här filmen på VHS? Så att det skulle bli något slags 80-talspatina över hela? Men alltså, det var en liten aha-upplevelse att läsa det i förhören. Att det var liksom den som såg allt närmast. Och tydligast faktiskt upplevde det som om att titta på det precis som vi har gjort idag. Men sen så tycker jag att det finns, det blir något otroligt vackert. Man tar liksom det absolut sämsta analoga.